Hallå, jag har blivit flyttad till häktet. Varför då? De kan inte bara flytta runt dig. Jo. Jaha. Yay. But, alltså, det är ett säkerhetshäkte. Vilket innebär att typ the worst of the worst. Jag kommer sitta här nu i ett halvår. Jag är inte jätteintresserad av häktet. Jag tror att mina personliga egenskaper skulle göra sig bäst på anstalt. Där man faktiskt typ kan prata med människor. Och du får häktet. Alltså, de hade ju satt mig på en anstalt. Och sen så bara ringde förra veckan och bara, vi måste flytta dig. Jag bara, jag tror snarare att det är roligare att jobba på häktet. Jag ska dit på torsdag nästa vecka på studiebesök. Men ni får inte lov att klaga, för jag ska sova i skogen imorgon, så. Alltså, varför skrattar ni? Det är inte kul. Så jävla taskiga kompisar, alltså. Jag ska också gå ut och sova i skogen och tänk, lite stöd. Tänk imorgon när ni går och lägger er i barbasäng, så ligger jag i en jävla sovsäck mitt ute i skogen och det är kallt. Men jag tänkte så här, att hela den här videon ska börja med att vi sjunger för Kim. Jag tar ton och så följer ni med bara, okej? Okay? Men hallå. Ja, må han leva. Vettan. Nu kör vi ett nytt försök. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Var ute i 100 år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Kom igen nu. Ja, visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Kim. Eller vad säger man? Ja, han lever. Hipp, hipp. Hurra! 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 Har vi inte sett den filmen Hipp, hipp, hurra? Det handlar om en tjej som börjar skolan och så hon ska börja högstadiet och hon vill vara populär typ. Och så blir hon inbjuden på en fest med alla killar i nian och hon bara Och så blir hon dyngrak och de typ tar, alltså, lyfter på hennes kjol och tar massa kort och sånt. Och sen så sätter de upp det i hela skolan. Och typ, och hon får värsta ryktet och så här, så är det så här, läraren bara, idag har vi ett födelsedagsbarn, det är Sofie som fyller år, och jag tänkte vi skulle sjunga för henne typ. Och sen så här sjunger alla och sen så säger alla, säger ju hurra, förutom alla killar, de bara hurra, hurra. Den är faktiskt jätterolig, den filmen. Grattis Kim, du fyller 26 år idag. 25 menar va? 26. 25. Hade jag 25? Ja, när ni ser det här så är det ju fredag. Men Kim fyllde alltså år i onsdags. 26 år. Han är född 1991. Alltså fyller han 26 år.
Ja, men jag har ju stannat till 25 här nu. Alltså jag, mentalt och utseendemässigt så är jag ju 25. För varför alltid. Vill du vara 25? Fast du är inte 25 mentalt heller, så... Vad tycker du jag är mentalt? 12. Ja. Ja, ungefär. Ja, kanske. 13,5. Ja, men 12 var det var en bra ålder. Ja, det var en bra ålder. Jag kommer inte att sova, jag gjorde det, jag var 12. Nej, inte jag heller. Men inte ni som är 12, vad gör man nu för tiden när man är 12? Vilken klass går man i? Vad tycker man om... Att vara 12. Och vara 12 liksom. Ja, vilken klass gick man i när man var 12? Man går sexan. Då hade jag brunkräm på mig. Nej. Oh my god. Vad ska jag göra nu då? Vad ska vi göra nu? Nu ska vi göra det bästa av det bästa på Star Stable. Ja, huvuduppdrag! Ja! Efter en himla lång väntan. Många undrar typ om vi har lagt ner någonting för att du inte lagt upp några videos, men så är det ju inte. Nej, så är det inte. Men nu vi är kommer jag aldrig att sluta med Star Stable. Det nej, det kommer jag inte göra. Jag kommer fortsätta så länge jag... Ja, till så här 30, 40. Inte längre. Nej, 50, nej, fy, obehagligt, obehagligt. Jag tänker ju att den dagen du fyller 30 så får inte du spela Star Stable mer. Nej, men då... Du är fortfarande 25 ju. Nej, jag är fortfarande 25 då. Skoja bara, alltså klart man kan vara 30 år och vara kille och spela Star Stable. Men jag kommer nog inte att spela Star Stable när jag är 30 år. Jag tänker mig att jag kanske i så fall har en klubb för 30-plussare. Oj. Kom vad du. Nej, men ni får ju stödja klubben och gå med i den. Men vi är inte 30. Ni kommer ju typ vara 30. Säg inte typ. Så alltså. Gud vad gammalt. De har halva till pensionen typ. Det är fan gammalt. Det är därför jag vill stanna i 25 för att det låter. Nej, alltså gammalt. 30. Alltså tänk så här, när man är 30 då är man liksom inte jätte. Då är man gammal. Alltså, man är precis i början av sitt riktiga vuxenliv och man är inte ungdom längre. Nej, vem fan vill vara ungdom? Jag. Ja, varför? Livet är inte gött när man är, alltså när man är 30 idag, man säger ordnad ekonomi och fast jobb och alltså jag sitter man hos kronofogden. Ja, det kommer inte vara jag kommer i alla fall när jag är 30 år ha fast jobb. Jag har en utbildning från universitetet. Jag har ordnad ekonomi och jag har bil och jag har alltså ni vet livet liksom. Det är, ja, när jag är 30 så är målet att jag ska vara färdig med 2 barn också. Oj. Alltså inte färdig, de ska ha ploppat ut ur mig. Alltså. Mitt mål är Lyxfällan. Ja, kul. Och inte jobba där. Eller kanske om du stannar i Borlänge så kanske en bonde söker fru. Oj, ja. Varför inte? Jag hörde på... radion förut. Ja. Då sa han så här: äter dina grisar rovor? Och då sa han, ja. Och då sa han, ja, då är det rovdjur. jokes. Och Emma då? Svenska Hollywoodfrua? Ja. Oh ja. Yep. Vad heter hon? Stortfak. Gunilla. Pernilla Gunilla, ja. Jag såg en sån artikel från Aftonbladet där det bara Hollywood. I 1,5 dygn var Gunilla och Erika Persson övertygade om att älskade katten Tusse Tiger hade dött i branden. Men när de på långfredagskvällen återvände till brandskadade huset i Pacific bla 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 någonting i Kalifornien hittades katten vid liv. Det är Guds mirakel, säger Gunilla till Nöjesbladet. Och så står det längst upp så här: när tussen planer för att slippa Gunilla gick åt helvete. Ska vi köra nu eller? Men ja, jag hör hur de som inte kan göra uppdragen liksom bara skriker över att vi ska göra uppdragen så att de får se vad som händer i den här storyn. Men du kan ju bara klippa det här så blir det jättebra. Nej. Jag snabbspolade så de reda på allt snabbt också. Men det är ändå kul. Det är ändå kul. Hör dig gitarr. Ja men jag, fan, men jag liksom innan som ni var med så typ när jag fick läsa själv så gav jag henne någonstans lite mörkare röst. Alltså typ såhär ingen ljus tjejröst utan sen mörk tjejröst. Ja, men det är bara svårt för mig att prata. Ja, för fan vad sexistiskt. Bara för det så ska hon få en jättis.
Hej Birgitta, bra att du är här. Linda kommer vilken sekund som helst. Hon verkar inte få till ett möte med Fripp och Drynerna, men hon vill prata med oss. Alex borde också vara här nu. Det var verkligen läskig information du hade om den där Darko från ditt senaste äventyr på Dark Horse högkvarter. Att de faktiskt verkar få hit sin fjärde general snart känns inte bra. Dark Horse och Mr. Sands förehavanden är ruskiga och onda. Båda är inte gott. Däremot är vi alla väldigt oroliga för stackars Justin. Eftersom Darko inte längre ser något värde i Justin så verkar han vara illa ute. Jag är rädd att vi inte alls har mycket tid på oss. Vi borde nog... Vänta! Är det inte Linda som kommer där borta? Nej, det är det inte. Och se på fan! Det var det. Jävlar vad snabbt det går. Jaha, verkligen. Klar. Varje dag rider omkring. Där är det ju Linda. Vi har väntat på dig. Alex är inte här än, men det är dags att möta nu. Eller vad hände? Hej, vad bra att ni båda är här i alla fall. Vi måste prata. Hur gick det hos Fripp? Vad är det som har hänt? Vi får inte ihop något möte med Fripp och de andra just nu. Fripp är alldeles nipprig och helt uppslukad av att beskåda olika universums uppkomst och fall. Eller något. Men vi kan inte vänta med att rädda varken Ann eller Justin. Vi måste handla nu! Ann, som vi misstänker finns fång i Pandora, har förvisso väntat länge nog. Men för att rädda henne måste vi göra det i samförstånd med Fripp. Vi kan inte ge oss in i Pandora ensamma, utan druidernas medhjälp och stöd. Vad vi dock kan göra är att rädda Justin från sitt eventuellt dystra öde. Även om man kanske inte är vår allra närmsta vän. Hoppas vi inte är för sent ute nu. Än inget för sent, Lisa. Det är ingen idé att klandra sig för det. Men jag tror verkligen också att tiden är inne att vi tar saker i egna händer och försöker rädda Justin. Oavsett om han vill eller inte. Om inte annat förstackas Thomas Målands skull. Precis. Nu räddar vi honom. Det var ingen tid att förlora. Ann får vänta så länge att någon dag hit eller dit spelar inte någon roll nu. Men Anne får det nästa steg. Mm. Jag var ju faktiskt lite besviken över detta för att jag... Alltså eftersom vi har sett sneak peeks från när de typ håller på att göra Pandora. Så tycker jag att det var... Alltså man trodde ju att nästa huvuduppdrag var att hämta henne liksom. Ja. Men nej. Det får bli 2018. Ja. Då är vi överens. Låt oss ses iväg så snart som möjligt. Så fort Alex dyker upp bara. Vad skönt det var att vara ensam. Ja, faktiskt. Typ man ser era fula nyllen. Nej, men. Alltså. Mina vänner väntar på Alex. Jag måste berätta en konstig sak för er. Vad är det? Som ni vet kan jag genom min kraft inom månens sekel se visioner. Det är ofta svårt att tolka. Men den här gången var det något som kändes viktigt och tydligt. Jag vill inte oroa er i onödan, men nu tror jag att vi står inför ett äventyr som jag verkligen kan ha fått ett varsel om. En förnimmelse om framtiden. Men jag förstår inte. Kanske du förstår den, Birgitta? Ja, ska du inte säga någonting, Birgitta? Jaha, jag kan ju göra ett försök. En vision. Berätta, vad handlar den om? Den handlar om dig, Birgitta, och om din häst. Din första häst här på Jorvik. Din crazy dream. Jag förstod inte helt vad det var missionen visade mig. Den var rätt konstig. Jag försökte tyda den, men jag blev mest bara orolig. Vad såg du i visionen, Linda? Jag vet inte hur jag ska förklara. Det var som att om du, Birgitta, inte har din häst crazy dream med dig på det äventyr vi ska på nu, så skulle du på något märkligt vis få uppleva världens ände. Eller mer exakt, Birgitta, du kommer... att trilla över världens kant. Världens ände. Du börjar låta som Fripp, Linda, vet du det? Tro mig, Lisa. Världens ände. Eller, ja, mer som trilla över världens kant. Det var dimmigt, mörkt och läskigt i visionen. Allting var... Platsen verkar i alla fall vara ett Dark Horse oljeplattform. Det där gör mig inte så mycket klokare. Men uppenbart är det bäst. Om du, Birgitta, ser till att ta med dig din häst... Crazy Dream när du utför vår planerade räddningsaktion. Om det kan förhindra din förutspådda död, okej? Vision. Vision eller inte. Melindas version har varit sant för tyvärr. Jag vet inte om någon av oss vill riskera att ta reda på vad som annars kan hända. Alltså har ni också någon konstig roll? Ja. Ja. Vad är det här? Då är vi överens på den punkten. Men... Vart är nu Alex? Så. Då räddar vi Justin nu och därefter Anne. Oavsett vad som händer. Oavsett om Fripp och druiden har tid att planera med oss eller i. Men Alex skulle kommit hit också. Ingen som hört något? Nej. Har ni hört?
Vi får planera lite tills hon kommer. Brigitta, kan inte du prata med din vän Rorsman i Västkommens fiskeby och fråga om han kan ta oss fyra till Drakos högkvarterer? Vi ses där sen. Då måste Alex kommit med. Japp, det kan men, jag göra. Ska vi alla byta till våra starthästar då? Det är så ful. Måste man ha start? Alltså, kan man inte bara typ så här experimentera alltså, och se vad som händer? Vill du riskera att dö? Ja. Men Kim, sluta. Jag vill gärna veta vad som händer om man inte har sin starthäst. Så att om ni har gjort uppdraget och inte hade er starthäst, berätta vad som hände. Möts vi i Västkobben eller vad gör vi? Ja, vi möts vid Rorsman. Min starthäst heter Golden. Min heter Crazy Dream, för det är en crazy vi ska, du, Kim och jag har ju likadana starthästar. Ja, det har vi. Men det ska bli kul att se vad ni andra har. Jag har ju sett typ så här folk som liksom skriver lite debatter. Men jag vill att min starter ska bli uppdaterad. Och så kommer det folk som bara, jag slutar spela ifall min starthäst blir typ. Man bara, okej. Okay. Jag tycker inte starthästen ska uppdateras. Jo. Det är klart. Jag skulle faktiskt rida min starthäst om den blev uppdaterad. Men det måste finnas någon häst som man liksom bara, men det var gamla tider där hästarna såg ut så. Nej. Man, alltså, va? Nej. Men ingen vill ju ens ha de här fula hästarna. Jag. Fast den rider den ju inte, Kim. Nej. Nej. Jag säger så skulle de skulle kunna uppdatera svansen för den typ ser väldigt stel ut. Hela hästen ser stel ut. Kolla bara när rider i full galopp. Den bara... Jag ser det. Det ser ut lite som en gunghäst som bara... Men nu står det ju någon där med tullblod. Nu ska vi se om hon typ sprängs eller något. Vi kommer säkert flyga över världens ände. Fast hon red iväg nu så hon kanske inte kunde ta... Nej, men det var det jag tänkte att man kan typ få upp en sån här ruta där står... Du kan inte ta uppdraget förrän du hämtat din starthäst. Nej, men jag tar att de här fyra i min båt. Nu ser ni knappt att min lilla båt ens rymmer en häst. Dessutom är farvatten inte så roliga så här år. Det kommer alltid... Försöka hjälpa dig med fyra personer. Jag hör inte, så jag läser. Fyra personer med tillhörande hästen blir omöjligt för mig och min lilla båt. Jag är ledsen, eller Birgitta. Jag är ledsen. Kapten Brus, ja, han hjälper dig, er säker. Jag vet dock inte vart kaptenen håller ut just nu. Undrar vad ens... Är sig iväg ut i farligheten under dessa värdeförhållanden. Eller om det är precis som det kanske har gjort. Du får fråga runt den sjövärden om matroserna här i hamnen och i stan. Ni kanske vet vart kaptenen håller i hus. Rorsman är lite förkyld. Den här matrosen såg ut som Rorsman. Alla svarade typ bara att de inte sett honom på ett tag. Inte djupstruten till sjöss. Var kom alla dessa små matroser ifrån? Ja. Är det så många vanligtvis? Nej! Kapten Brus gav sig av för några dagar sedan för att transportera hästar från hästen som blivit bortglömda där. Hästarna skulle levereras till ett flertal olika stall runt om på Jovik. Men han har försinkats av de svåra väderförhållanden som råder till havs. Om någon annan kan ta dig och dina vänner till Dark Horse oljeplattform? Nej du, det tror jag faktiskt inte. Vädret är okynligt den här årstiden i det farvattnen. Bara en stabil prom eller oljetanke kan trotsa rådande väderförhållanden. Det är nog bara kapten Brus som är våghalsig nog att ge sig ut på en sådan seglats. Men fråga de andra sjömännen. Kanske finns det någon lika dumdristig kapten bland dem. Men jag tvivlar på det. Känn dig fri att fråga på. Jaha, då fortsätter vi då. Fortsätta fråga. Jag tycker vädret ser likadant ut som alla andra då. Ja, det ser väldigt stilla ut på havet. Hoho, nej du min goa landkrabba. Inte ens jag ger mig ut i det vattnet under den här årstiden. Dark Horse Proma verkar vara de enda båtarna som går där året runt. Men de får du knappast lyfta med dem. Nej du. Du och dina rara vänner får nog hålla er på trygga torra land där ni hör hemma. I alla fall tills årstiden bjuder på säkrare farvatten. Tyvärr. Ge dig nu av och informera dina vänner att det här projektet är nog omöjligt så här års. Ingen ger sig ut på havet nu. Nej. Jaha.